Med kraft av den heliga ande, mina älskade, vi står här i Drottninggatan utanför Åhléns City i Stockholm och vi ska förkunna om Herrens ord, Guds ord i Bibeln som har makt till att frälsa och rädda och förlossa och befria och förvalla var och en som tror och tar emot i Jesu namn. Så mina, ska vi se det? Så ja, Jesus är Herren. Hörni mina vänner, det finns så många saker som människor går efter. Så många saker, olika prioriteringar människorna gör. Man har olika mål i sitt liv som man lägger framför sig, och det är olika planer man har från ena till andra. För att vi är olika, vi är inte lika. Vi har inte samma fingeravtryck. Vi tänker inte på samma sätt. Vi känner inte på ett likadant sätt, om man säger så. Och du lägger framför dig massa mål och förhoppningar och tankar som du vill uppnå till och vill komma fram till, oavsett vem än du är. Men har du aldrig funderat på, oavsett vad du lägger framför dig och vad du riktar dig emot, eller vilken tro eller vilket hopp du sätter ditt liv till, att en dag ska du ligga i en kista, att du kommer att dö, och det är en tidsfråga. Det är en fakta som du inte kan bortse från, för det är en fakta, det är någonting som är sant. Att oavsett vad du äger eller inte äger, eller vad du går efter, eller vad du har för mål, eller vad du prioriterar, eller vem du prioriterar, du kommer att ligga i en kista en dag. Även om du är fattig eller rik, spelar ingen roll vilket utseende du har, spelar ingen roll var du kommer ifrån, spelar ingen roll hur mycket människorna kan peka på dig, spelar ingen roll om du är kändis eller inte, spelar ingen roll vilken position du har, spelar ingen roll vilken längd du har, spelar ingen roll hur mycket du har på banken eller inte, spelar ingen roll. Spelar ingen roll vad du lägger inför dig och framför dig som en människa. En dag ska du lämna allt detta, inklusive din kropp kommer att lägga sig i en grav och du kommer att dö. Har du aldrig tänkt efter och använt login och tänkt klokt, vad ska du hamna efter döden? Vad ska du hamna efter döden? Du kommer säga till mig, du sa det för en stund sedan, jag kommer ligga i en grav. Ja, det är din kropp, ja. Men människan, du är inte bara en kropp, du är ande, själ och kropp. Så har du aldrig tänkt på vad exakt ska du hamna efter döden? Vad ska du hamna efter döden? Det finns massa sagor och massa lögner som människorna har tagit emot och trott på. Men det finns också en enda sanning som kan rädda, som kan befria. Inte en del av sanningen, utan en fullkomlig sanning. Inte lite sanning och lite lögn. Nej, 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 nej. Utan helt och hållet en sanning som kan göra dig fri. En sanning som du kan förtrösta på. En sanning som du kan lita på. En sanning som inte förändras. För att denna sanningen är en fullkomlig sanning och den är inte mixad med lögn och falskhet. För att oavsett vad du åstadkommer i ditt liv och vad du lägger för plan framför dig och du sätter hela ditt liv på. Ja, människorna sätter hela sitt liv på, ibland på en betyg. Eller på att de ska bli läkare, eller att de ska åstadkomma att de ska flytta till ett land, eller att köpa hus, eller att ha familj, eller oavsett vad det kan vara. De sätter hela sitt liv på det. Och de kämpar verkligen och satsar på det för att nå upp till det som ett mål. Men det man glömmer är att du kommer att dö när som helst. Jag vill påminna er lite grann, hur mycket business har man inte hade som människa? Och hur många företag man inte ägde, oavsett om man ägde något eller inte? Eller hur gammal man var när coronan kom? Ni blev som kycklingar. Nästan allihopa blev livrädda för döden. Ni säger att ni inte är rädda för döden. Varför gömde ni er? Om det inte finns någonting efter döden och det tar på slut, varför gömde ni er då? Varför börjar flesta av er springa efter mediciner?
ställer ena och andra. Varför då? Varför då? För att ni är rädda för döden. Men hur kan du bli rädd för döden när det inte finns någonting efter döden? Men din själ vet inuti dig att den inte har det rätt med Gud. Din själ vet mycket väl att den inte är beredd att stå framför Herren, vår Gud. Din själ vet mycket väl att du lever i synd. Och du lever inte i rättfärdighet utan i orättfärdighet. För Bibeln talar om den här vilsenheten som du lever efter, vem än du är. Och denna tomheten som förtär dig på insidan, att du letar efter din identitet och meningen och målet med livet. Det är det vad du gör. Och du tror att du kan finna den i utseende, eller att du ska få dig mera pengar, eller att du ska hoppa på sängen och du byter partner efter partner, eller att du ska äga mer eller mindre. Det där är Satan som jag är i. Det där är djävulen som talar genom honom. Hör ni hur djävulen låter? There's a sound of the devil who talking through him, the wickedness. Det där är exakt. Varför? För djävulen vill inte att människorna ska bli räddade. Djävulen är full av hat. Lucifer är väldigt vidrig. Det är Lucifer som gör att du har djupa depressioner och ångest och du vill ta ditt liv. Det är Lucifer. Det är Lucifer som ligger bakom syndarna. Som vi har syndat emot Gud. Men vem än du är som hör mig, du är utan ursäkt. Vet du varför? För att du kan födas på nytt. För att priset betalades på korset för våra synder. För Jesus har fullbordat allt på korset. Jesus tog min och din natur. En mänsklig natur. Han liknade oss på allt förutom synden. Ja, det där är Guds ankomst. Det där är Guds sanning. Den fullkomliga sanningen är att Gud är sanningen. Och hans sanning kan göra dig fri. Jesus sa, jag är sanningen. Han sa, om mina ord förblir i er. Vilket ord? Inte en del av hans ord. Inte en vers här och där från Bibeln. Hela skriften vittnar om honom och lagen och profeterna. Att han är herrenas herre och konungarnas konung. Och var en som tror på hans namn, namnet Jesus Kristus, som är över alla andra namn, ska bli frälst och få förlåtelse för alla sina synder. Sanningen är att du är vilse om inte du är född på nytt. Oja, om du inte är född på nytt, du är vilse. För religionen kommer inte ge dig meningen och målet med livet. Pengarna kommer inte ge dig meningen och målet med livet. Ingenting kan ge dig meningen och målet med livet och ge dig din sanna identitet förutom Herren Jesus Kristus. För när Jesus Kristus blir korsfäst och när han blev det, han tog våra synder. Han tog den domen som du och jag förtjänar. Han tog min och din plats för att kunna försona dig med vår himmelska fader. Oh ja. För det står Gud sände till sin son till världen för att döma världen, utan för att frälsa världen genom honom. Det står, den som har sonen har livet, den som inte har sonen har inte livet. Guds vrede vilar över honom. Religionen kan inte rädda dig. Dina goda gärningar kan inte rädda dig. Det spelar ingen roll hur mycket du presterar och du kämpar och du försöker att bli en god person. Har du aldrig ljugit? Vad kallar du en som ljuger? Lögnare. Har du aldrig tittat på en annan person med begär med dina ögon? Herren Jesus sa, om en man tittar på en kvinna med begär i sitt hjärta, han har redan begått äktenskapsbrott. Han har aldrig tagit någonting som inte tillhör dig. Kom inte att stå här eller lura dig själv och manipulera dig att du aldrig syndat. Vi alla har syndat och saknar härligheten från Gud, säger Bibeln. Så när Jesus tog våra synder på korset, han tog dem för att kunna ge dig förlåtelse. För Gud på korset, han dömde våra synder. Han dömde våra synder. Han dömde våra synder. Så att om du tar emot Herren Jesus, hans härdöme och gudomlighet, hans ankomst i mänsklig form, hans korsfästelse, död och uppståndelse, och låter dig bli döpt i Faderns och Sonens och den heliga Andes namn, du ska bli frälst och ny skapelse. Den här världen har ingenting att ge dig. Ingenting. Den kan bara fördärva dig. Så tänk efter vad du går efter. Och tänk efter på vad som sker med dig inombord när du hör evangeliet. Vad innebär evangeliet? Det glada budskapet. Det glada nyheten som står i skriften. Att du inte behöver hamna där djävulen ska vara i evig eld och svavel. Om du vänder om från dina synder. Men om du fortsätter i ditt förhärdade hjärta. Och du fortsätter i din sexuell omoral. Och du fortsätter i din homosexualitet, för det är en synd. Och du fortsätter i dina lögner och drinkeri av alkohol, hat, bitterhet, mod,
Och du fortsätter i din spelberoende. Och du fortsätter i din hat. Det räcker att du hatar en enda människa. Du är barn till djävulen. Du fortsätter i oavsett det. Du fortsätter i dina synder. För du är född av synd och du praktiserar synd. Och du fortsätter i din pedofili. När man gör abort, det är ett mord. Våldtäktsmän och så vidare. Du kommer att se hav av eld och svavel när du stänger dina ögon här på jorden. Och du lämnar din kropp i graven. Din själ och ande kommer hamna i evig eld. Men om du vänder om från dina synder. Och du förhärdar inte ditt hjärta. Och låter dig födas på nytt. Oja, låter dig vad födas på nytt. För du har en syndig natur som inte kan behaga Gud. Du har en syndig natur som du född med och praktiserar och lever efter. Efter köttets begär, ögons begär. Oja, då kommer du in i evig eld, inte i himmelen. Alla som lever i orättfärdighet, de är barn till djävulen. Och de som lever i Kristi rättfärdighet, de är Guds barn. Guds barn är inte alla. Endast de som har tagit emot Herren Jesus Kristus och lät sig döpas i Faderns och Sonens och Helige Andes namn och tog emot den Helige Ande och underordnar sig Jesus Kristus och tro på hela skriften från första Moseboken till Uppenbarelseboken. Man pluckar inte här och där. Guds ord i Bibeln är inte en buffé. Du tar vad du vill, lämna vad du vill. Hela skriften är utandat av Gud. Hela skriften. Då kommer du komma in i himmelriket. Bibeln säger så här i första Johannes brevet kapitel 2. Och jag läser från, vi ska se här. Det här är andra. Första Johannes brevet kapitel 2. Jag tror att det är, vi ska se här, jag tror att det är vers 18. Så här står det. Det är vers 15, förlåt. Älska inte världen, inte heller det som är i världen. Om någon älskar världen finns inte Faderns kärlek i honom. Allt som är i världen är köttets begär, ögons begär och högmod över livets goda. Det kommer inte från Fadern utan från världen. Och världen och dess begär förgår, men den som gör Guds vilja består för evigt. När man tittar på 3:16 i Johannes evangeliet, det står så älskade Gud världen. Vad menar man med världen här? Människor. Han utgav sin enfödda son för var och en som tror på honom inte ska gå förlorat han evigt liv. Och vad innebär att Gud gav sin son? Det betyder att Gud kom i människoform. Gud genom hans mänskliga form som han tog från jungfru Maria, han lät det spikas på ett kors. För han bar din och min förbannelse. Han tog vår dom. Så att om du tror på honom och tar emot honom, du blir inte dömd. Om du avvisar honom, du kommer att bli dömd. Den som inte tror på vad Jesus har gjort för honom, för dig, oavsett vem du är, på korset och tar emot, du framställer Gud som en lögnare. Och Gud kan inte ljuga. Gud är sanningens Gud och sanningens Herre. Du kan fortsätta att anklaga Gud för en och andra sak och fortsätta att låta onda andar, lögnens andar, härska över dig. Men det kommer inte hjälpa dig när du slängs i sjön av eld och svavel och döms på grund av dina synder i evig eld. För när Gud dömer, han dömer rättvist. Gud är inte en orättvis Gud. Gud är en rättvis Gud och inte bara kärleksfull Gud. Så när man säger så älskade Gud världen i 3:16 Johannes, man menar människor. Men när man säger där i 2:15 i första Johannes brevet kapitel 2. Älska inte världen, man menar det som kan ta dig från Gud. Du ska inte älska slaveriet av synd. Du ska inte älska materialismen. Vi äter för att leva, vi lever inte för att äta. Tänk efter min vän, vi älskar inte kläder. Vi älskar inte vädret. Vi älskar inte maten. Vi älskar inte vårt hem. Vi älskar Gud som har älskat oss med evig kärlek. Och han har hela vårt hjärta och hela vårt liv. Inte religionen. Religionen kan inte ta dig till Gud. Religionen gör dig som en robot. Den låter dig leva i högmod och tror att du är bättre än någon annan bara för att du får för dig att du har relation med Gud. Du har ingen relation med Gud utan hans heliga ande. För att du ska kunna älska Gud av hela ditt hjärta och hela din förstånd och hela din själ och hela din kraft, du behöver ta emot den heliga ande. Det är då du kommer älska Gud av hela ditt hjärta. Kärleken till Gud är inte massa känslor som förändras. Kärleken till Gud, vi älskar honom. Varför? För han älskade oss först. Det var inte vi som älskade Gud först. Han älskade oss och sände sin son till världen för försoningen för våra synder.
Gud visar sin kärlek för oss genom att Kristus blev korsfäst för oss. Så här bevisar Gud kärleken för dig och mig. När Jesus tar dina och mina synder på korset, han som är syndfri, han tog din och min förbannelse och vår dom. Om inte Jesus skulle gå till korset, inte en enda människa skulle bli frälst. Du säger till mig, vad hände med dem innan Jesus kom i människoform? I gamla testamentet, judarna, när de fick skriften och profeterna talade till dem, alla profeterna profeterade om Guds ankomst. Alla vittnade om vad han skulle göra för oss. Du kan läsa det här i Jesaja kapitel 53. Du kan läsa den också. Det finns massa profetier om det där i psalm 22. Där David profeterar om Herren Jesus. Och det är Kristus Jesus som talade genom profeterna. Och sen när han tog människoform, han sa det, jag har inte kommit för att upphäva lagen eller profeterna, jag har kommit för att fullborda. Guds lag kräver rättvisdom. Guds lag är fullkomlig, men det är inte vi. Jesus gjorde vad Guds lag kräver. Han tog domen för dig och mig, för vår överträdelse och synder mot Gud och vår uppror. Och vad sa profeterna för att Herren Jesus kom för att fullborda? De profeterade om hans ankomst. Och han fullbordade allt på korset. Så det är klart. Det är klart. Jobbet är gjort. Priset är betalat genom Jesu blod. Det är bara Herren Jesus som kan rena dina känslor, rena dig, människan, ande, själ och kropp, och föda dig på nytt. Och du blir en ny skapelse, du blir fri. Du får förlåtelse för alla dina synder. Ditt liv kan ta slut när som helst här på jorden. Vänd om, du som håller på med droger och försäljning av droger. Vänd om, du som håller på med drinkeri, du som är slav under synden. Synd och pedofili, våldtäktsmän, mord, homosexualitet, synd och bitterhet, spelberoende. Ni som går i en ring som kallar sig UFC, eller vad du kallar den nu, eller boxning, eller vad än det kan vara, som slår sönder varandra och förstör varandra, och ni tror att ni känner Gud, ni tjänar Satan och inte Gud. Ni går efter er att ni ska synas, att ni ska få famous, ni ska vara kändisar, ni ska ha pengar, och ni tror på det här sättet ni visar er styrka. Ni visar bara en sak, hur svaga ni är. För det är inte styrka att jag slår sönder min nästa och förstör hans liv bara för att mitt namn ska bli känd. Vad ska ditt namn vara känd i helvete? Våra namn är kända i himmelen. Varför då? För Jesus Kristus, genom att vi tog emot honom, han skrev våra namn i livets bok. Så vänd om från era synder. Tro evangeliet. Det där är precis vad Herren började ropa och predika och förkunna från den tiden när han kom i människoform. Och det gäller än idag. Jesus är enda vägen till himmelriket. Det finns ingen förlåtelse och försoning med Gud och räddning och frälsning utom genom Jesus Kristus bara. Du kanske är född och såg pappa och mamma i den familj du födde, de var muslimer. Eller de var hindu. Eller de var ateister, satanister, Hare Krishna, Jehovas vittne. Eller kristna, inte vet jag. Men du ska veta, bara för att du född i ett hem som är religiös, eller kallar sig att de är troende, mellan två parentes, eller att de påstår att de känner Gud, det innebär inte att det är sanningen. Så mitt råd är till dig, du som hör mig idag, som inte vet ens morgondagen om det kommer eller inte, för människan kan dö när som helst. När coronan kom, den slaktade äldre och yngre. Du säger till mig, vad var Gud någonstans när coronan kom? Gud finns. Det är vår uppror emot honom. Det är våra synder. Man vill ära Satan mer än Gud, så vill du att det ska gå bra. Men när det blir problem, helt plötsligt när det blir kaos i världen, du säger man, vad är Gud? Varför säger du vad är Gud när det inte händer det här? Varför söker ni inte Gud av hela era hjärta? Varför söker ni honom bara för att ni vill komma ur ett problem eller en svår situation? Varför söker du inte din skapare? Det är tack vare honom du andas och du rör på dig och du finns. Du kan förneka honom hur mycket du vill, men jag säger till dig, du ska få se när du står på domedagen framför Kristi rättvisa dom. Och det kommer öppnas böcker. Och du har ingen ursäkt.
Du har ingen ursäkt, för Bibeln säger idag i frälsningens dag, om ni hör Herrens röst, förhär den till era hjärta. Du kan stänga dina öron, stänga dina ögon. Du kan förhärda dig mer om hur mycket du vill. Men kom ihåg, du kan dö när som helst. Och Jesus sa, därför sa jag till er, om ni inte tror att jag är, ni kommer att dö era synder. Ni kommer att dö era synder. Jesus är den enda som kan förlåta dig alla dina synder. Inte den så kallade Jesus hos muslimerna, den falska budskap och förkunnelse som kommer från falska profeter som trädde efter Jesus. Nej, nej, nej. Och inte den hos mormonerna. Inte det som man påstår hos adventisterna. Eller Jehovas vittne. Eller en och andra och massa som talar om det där. Vi pratar om Jesus från Bibeln. Profeterna vittnar om Jesus från Bibeln. Att han är Gud och Herren. Han har namnet över alla andra namn. Jesus sa själv, jag och fader är ett. Jag kom ner från himmelen för att rädda det som har gått förlorat. Jesus sa, vänd om till mig i Bibeln. Alla ni människor och bli frälste för att jag är Gud. Jesus sa det gång på gång. Jesus förlät människors synder. Han hela människors sjukdomar. Han befriar från förbannelse och häx och okulta och slaveriet av synden. Och varje besatthet han kan befria från. Hans namn är över alla andra namn. Jesus sa, varje två eller tre som samlas i mitt namn, varje två vad? Personer eller tre som samlas i mitt namn, jag är mitt ibland dem. Vem är det som kan vara överallt samtidigt förutom Gud? Jesus sa, kom till mig alla ni som är tyngda av börda och sliter, och jag ska ge er vila. Min vän, Guds kärlek genom den heliga anden, den kan hela dig. Den kan helga dig. Den kan befria dig. Allt som du går efter i världen, den kan inte tillfredsställa din själ. Det är bara för stunden. Sen mår du dåligt. Sen går du efter annat och annat. Och du går runt dig själv. Självcentrering. Tänk efter, för ditt liv kan ta slut när som helst här på jorden. Och vi förkunnar för var och en av er, vägen till himmelen är bara genom Herren Jesus Kristus. Frälsningen och räddningen bara i Kristus Jesus. Förlåtelse för alla våra synder i Kristus och från Kristus Jesus bara. Alla andra vägar kommer leda er till evig eld. Och ni väljer Jesus i Herren. Amen. Är du övertygad om att vad man ska ha gjort så här med dig, att du har rört dig? När jag pratar med dig om fakta, det finns en fakta som man kan få när man får möta dig. Visste någon av er att Gud kan möta oss personligt? Eller visste ni inte? Du visste? Du? Men det går inte att vara väldigt Gud. Förstår du? För exempel nu när vi gick förbi och pratade med er, ni känner inte mig. Vi började få samtal. Vi började höra varandra. Du vet att Guds röst kan ni höra om ni söker honom på riktigt, och Gud kan möta er personligt. Han kan uppenbara sig. Jag skojar inte, för Gud har all makt. Omringa inte Gud i era tankar och säg, ah, Gud är si och Gud är så. Det finns inte. När ni vill på riktigt lära känna Gud, säg min skapare, du som har skapat allt och alla, visar mig sanningen vem du är och lära känna. Hänger ni med? För att kunna lära känna Gud, du behöver söka Gud. Låt inte människor vilse leda er. För om ni går efter vad människorna säger, en dag du går så här, andra du går så här. Det kan bli förvirring. Förstår ni vad jag menar? Men när ni söker Gud i helhjärta, till exempel jag sökte honom för 15 år sedan. Det där är min vittnesbörd. Och det är Jesus som uppenbarar sig för mig. Jag blir fri från hemmestankar, rädsla, depression, tomheten inom mig som ingen tjej kunde följa den kring mig. Och ingen pengar, och ingen status, och inga kläder. Och inte någonting i världen, och inte min alltså muskelpaketgrupp som jag hade. Inget mycket. Hans kärlek fyllde min tomhet. Jag pratar om min upplevelse. Och det som har hänt med mig. Jag fick förlåtas för alla mina synder. Jag blev fri från djupa depression och rädsla. Om jag dör nu, mer än vad jag håller dem här, och jag är säker på att jag håller dem. Jag vet vad jag ska hamna efter det. Vet du varför? För jag litar på honom som sa, jag är uppståndelsen och livet. Han ljuger aldrig. Han sa, även om jag dör, jag kommer leva. Varför? För han kom in i mitt hjärta med sin heliga ande. Och varför litar jag på honom? För ingen har älskat mig som han har älskat mig till döden och korset. Det där är inte snart. Det är en verklighet och det är sanning som kan befria oss. Och det är inte en information som jag lyssnar på, utan han har mött mig personligen. Jag var på marken i mitt rum och jag grät och ropade. Och när jag ropade till min skapare så kom Kristus. Och jag blev totalt förvandlad och befriad. Jag pratar inte med er om en religion. Jag pratar med er om en mötande religion. Och Gunther, kommer ni ihåg vad jag sa från början? Innan jag berättade min vittnesbörd? Jag sa att ni kan åkalla och se skaparen av himmel och jord.
uppenbara vem du är för mig. Men när ni säger det, var uppriktiga och var ärliga. För våra känslor kan förändras. Men Gud förändras inte. Och han älskar er. Och han vill att ni ska vara hans barn. Alla är inte Guds barn. Bibeln säger men åt alla som tog emot honom, han gav dem rätten att bli Guds barn. Om du bekänner att Jesus är Herren och tar emot honom i ditt hjärta, då blir du Guds barn. Det är vad vi tror på. Det är vad Bibeln säger, förstår ni? Men alla har inte samma tro som oss. Men jag vill bara säga att det är vad vi tror på. För att jag ville veta sanningen. När jag ville veta sanningen, jag gick inte till en imam, eller till en präst, eller till rabbi, eller till någon annan hindu. Jag gick inte. Jag gick till den som har skapat allihopa. Och skapat oss. Är du med? Så tänk efter. Anledningen till att jag står på er och pratar med er, det är kärleken som jag har till er. För det som jag bär på mitt hjärta, jag bär på en ren kärlek med er från Guds heliga ande. Och Gud själv älskar er, och han vill inte att ni förlorar. Men tänk efter, för tiden är nära. Förstår ni vad jag menar? Vill ni ha någonting att läsa? Vill ni ha någonting att läsa? Vill ni ha någonting att läsa? Men glöm inte det här, att tiden är väldigt nära. Oavsett om vi är här hur länge, 20 år, 10 år kan försvinna. Eller 70 år, ibland 30. Vi vet inte när vi försvinner. Glöm inte en sak. Vad vi tror på att Jesus är enda vägen till himlen. Och den som inte tar emot honom kommer att gå förlorad. Det är vad vi tror på. Och vi är säkra om vi ska hamna efter döden. Inte här eller där. Du kanske kommer möta människor som kan säga till dig kämpa, kämpa, kämpa. Och du säger sen, de säger till dig om Gud vill. Vad är det här för någonting? Det där är förvirring. Får man be en bön för det? Är det okej för det? Guds heliga ande, jag ber att du rör dessa tjejer, Herre, för att du är sanningens ande. Välsigna dem och led dem och hjälp dem att öppna sitt hjärta för ditt rike. I Jesu Kristi namn. Amen. Vad kom ni från? Ja. Du? Ja. Chilena, är du? Jag kan se på språket. Vad är det? Jag vill se vad Gud välsignar dig för deras språk. Har du hittat mig? Behöver du damma av dig lite? Och läsa för dig? Jag lyssnar på Bibeln bara. Det är viktigt att du pratar med honom. Har du sagt någon gång till honom? Om min mitt hjärta var min Herre? Har du gjort det och delat ditt hjärta? Vad händer nu? Jag säg till honom, ta över mitt liv. Inte bara för stunden. Säg till honom, jag vill leva för dig igen. Ska du se vad du gör? Men Gud välsigna er och ha en fin helg. Är ni frälsta? Jag är kristen. Hur blir man kristen då? Berätta för mig. Vad? Hur blir man kristen? Alltså, du måste ofta dö. Okej, okay. Oftast? Alltså, nej, man måste vara. Den som tror och låter sig döpa ska bli frälst. Det är så Herren Jesus Kristus. Man måste berätta evangeliet. Evangeliet är glada budskapet. Ja. Att vi behöver inte gå förlorade. För Jesus tog våra synder på korset. Har du bett honom att komma in i ditt hjärta och av hela ditt hjärta? Ja. Alltså på ett effektivt sätt? Ja, och jag har bett om förlåtelse. Men har du släppt in den heliga anden? Nej. Förstår du? Ja. Okej. Okay. Kom, vi ska be en bön du gör. Är du rädd? Det har jag bett om. Okej, men när du kommer hem, be. Gå in i ditt rum och stäng dörren och säg Guds heliga ande kommer ta över mig, ta över mitt hjärta. Ja. Jag vill vara din lärjunge. Och led mig. Förstår du? Så kommer du se vad Jesus kommer göra. Jesus älskar er. Han vill inte att någon ska gå förlorad. Men himmel och helvete finns på riktigt. Mitt emellan de två, det finns ingenting. Nej, men han vill inte att du ska vara där. Det är inte sant. Jo, men du måste ta emot hans kärlek och hans förlåtelse. Som han uppenbarar på korset för var och en av oss. Får man lämna sådana till er nu? Det är bra, tack. Inga problem. Var en fantastisk älskare. Ni kan svenska? Ja, men det är härligt. Hörrni, vet ni hur mycket Jesus älskar er? Nej. Men har ni hört eller har någon berättat för er? Har ni kollat upp det där vad som hände på korset? För mer än 2000 år sedan? Han blev dödad. Precis, han blev korsad. Men varför? För att han såg att han var... Eller att han var typ andlig och att det var fel, kanske. Vad de anklagade honom? Ja. Jesus Kristus är allas Gud och Herre. Han tog människoform, säger Bibeln. Han liknade oss på allt förutom synden. För Gud är syndfri, Gud kan inte synda. Det är mänskliga former han tog från jungfru Maria. Jesus blev korsfäst för era och våra synder. Vi alla har felat emot Gud och syndat emot Gud. Förstår ni? Men Gud älskar oss så djupt att han sände sin son till försoning för våra synder. Så Jesus behövde inte bli korsfäst.
Men han kom för att göra det, för han älskar oss. Så han la sig istället för oss. Det är fint. Förstår du vad jag menar? Ja. Så djupt är hans kärlek till oss, för att vi ska kunna få förlåtelse och försonas. Men vill du bli ett Guds barn? För vi kan bli ett Guds barn när vi tar emot Jesus Kristus i våra hjärta. Jag tar emot. Är du säker? Jag tror det. Eller jag vet inte. Ja, men då? Genom bönen. När man ber och sen man, efter att man tror man blir rörd av den heliga ande, så går man och döpas i Fadern och Sonen, heliga andes namn. Vill ni be en bön och släppa in Jesus? Ja. Är ni säkra? Men jag vet inte om jag vill det nu. Okej. Okay. Men kanske i framtiden. Men vi vet inte om vi lever till imorgon. Det är viktigt att säkra himmelen. Ja. Förstår du att vi får plats i himmelen? Jag ska tänka på det. Vet du hur man gör? Ja. Man säger så här, kom ihåg det här bara. Men ni bör, liksom, man säger så här, Jesus Kristus, jag tackar dig för att du älskar mig. Ja. Och du tog alla mina synder på korset och du dog istället för mig. Och du uppstod på den tredje dagen. Herre, förlåt mig alla mina synder och kom in i mitt hjärta och fräls mig. Och skriv mitt namn i livets bok. Det är bara sådana enkla ord. Det var inte så. Nej. Jag tänkte att det var så enkelt. Ni kan få det här om mig om ni vill. Tack så mycket. Vad heter ni? Jag heter Sasha. Okej. Okay. Får jag be en bön för er? Ja, det får jag. Herre Jesus, jag tackar dig för att du älskar Alma och Sasha och du älskar deras vän som är där bakom och du älskar alla människor. Jag ber dig Guds heliga ande att du rör vid dem med din kärlek och frid och glädje. Uppenbara din sanning för dem och hjälp dem att förstå hur djup din kärlek är som visar sig genom korset. För att du älskar oss så djupt att du till korset för vår skull. Fräls dem och gör av dem lärjungar till dig i Jesu namn. Amen. Tack så mycket. Tack själv, ha en fin helg. Detsamma. Vad är ni från? Jesus bor i Thailand. Jesus handlar. Är ni svenska? Ja. Är ni inte svenska? Är du inte svenska? Kan du svenska? Svenska, rädda. Du släpper in Jesus. Rädda. Jag kan inte, jag kan bara några ord. Jag kan bara säga kem i tubo och säga några ord. Bara såhär. Tänneska Jesus. Men kan du svenska? Ja. Ta den här. Läs den och förklara för mamma. Okej? Okay? Eller tabarak. Så mina älskade, vi ärar och tackar vår levande Gud och Herre och Herre och Mästare och Skapare Jesus Kristus för bönesvaret, för hans nåd. Tack gode Gud för era böner, mina älskade. Tack gode Gud för allt som ni gör till hans ära. Halleluja. Det står allt vad vi ska säga och göra. Vi ska göra det för Herrens ära och allt ska ske i kärlek. Halleluja. Kärleken från Gud, det är som en eld. Halleluja. Men det är en helig eld. Den förtär allt som inte är från honom. Den befriar och helgar och förlossar och förvandlar. Och det finns ingen rädsla i Jesu fullkomliga kärlek. Hans kärlek driver ut all frukt. Halleluja. Var inte rädda mina älskade. Var beredda. För tiden är nära. Bli helgade, välsignade. Låt er uppfyllas av den heliga ande. Till sist desto bli starka i handen och hans väldiga kraft. Fortsätt att älska. Fortsätt att välsigna och inte förbanna. Fortsätt att be för de andra. Fortsätt att be om hunger. En ny länta, en ny törst. Och bli fyllda mer och mer. För vår Gud är oändlig. Halleluja. Vår Gud är sanningens Gud. Halleluja. Vår treenige Gud, Fader, Sonen, heliga ande. Halleluja. Det här är den enda sanna Guden. Människorna, andra, deras, vad är deras gudar? Svart sten? Väggar? Fasader? Vad? Onda andar? Det är ingenting det där. Halleluja! Vår Herre är en levande, allsmäktig, oändlig, oföränlig. Och han lever i oss. Och den som lever i oss, står i skriften, är större än den som är i världen. Halleluja! Prisa Herren och ära honom, mina älskade. Tjäna Herren. Tjäna honom. Bli fyllda av hans kärlek. Halleluja. Ta emot Jesus, min älskade. Om inte du har släppt in Jesus i ditt liv. Det kommer att vara frälsningens bön på slutet. Du kan bli ett Guds barn. Du kan bli fri. Friheten är inte att jag ska skaffa mig någonting. Eller skaffa mera pengar. Eller skaffa mera kontakter. Eller flytta till ett annat land. Friheten har ett namn. Namnet är Jesus Kristus. Jesus Kristus är vår frihet, mina älskade. Halleluja. Må Herrens nåd, kärlek och glädje omfamna er. Må Guds heliga ande fylla er mer.
Och jag ber att Guds ord ska planteras djupare i era liv för att bära rikare frukt till Herrens ära i Jesu Kristi namn. Amen, amen, amen.